good. Hej och varmt välkomna till The Good Show. Jag heter Rosanna Öndre och med mig har jag Martin Sundberg. Och den här talkshowen tar avstamp i FNs globala hållbarhetsmål. Och vårt egna mål är väl lite att försöka göra hållbarhetsfrågan lite roligare. Ja, för att, varför behöver det vara så tråkigt och tungt med hållbarhet? Det kan ju vara skitkul beroende på vilka man pratar med och hur man pratar om det. Vilka pratar vi med idag? Ja, ja men idag så ska vi framförallt prata om mål nummer 15, ekosystem och biologisk mångfald. Och då har vi med oss Vicky Liv Wallgren från Världsnaturfonden, där du är enhetschef för skog och arter. Och också med väldigt mycket att jobba med Living Planet Report. Precis. Ja, varmt välkommen. Tackar, tackar. Och sen så har vi också med oss Manny Forsberg, skribent, ja, författare, journalist. Jag representerar mannen bloggare, på gatan liksom... i det här sammanhanget kan man säga. Någon som inte jobbar med klimat. Ja, vad jobbar du inte med? Ja, exakt. Men också du kanske mest känns som andra halvan av pappapodden. Just det. Framförallt. Ja. Den välklädda mannen på gatan. Tack. Jag kan ju tillägga bara, förlåt, det här med FNs hållbarhetsmål kanske många undrar, vad fan är det? Det är ju då en överenskommelse som gjordes 2015. Om hur vi ska göra världen till mycket bättre plats att leva på. Det var 193 länder som enades om de här målen. Vilket är den största överenskommelsen faktiskt i FNs historia. Ja. Kul. Och ja. Det handlar om allt från fattigdom till mångfald och då klimatet självklart. Men så en varm applåd för våra gäster. Men Vicky, ekosystem och biologisk mångfald. Vad handlar det här målet om? Lite kortfattat. Ja, det var enkelt. Jag tycker att namnet av det här målet på engelska är väldigt talande. Det är mycket lättare än den på svenska faktiskt. Det heter Life on Land. Det är det som mål 15 handlar om. Det är livet, allt det som är grunden för våra liv. Oavsett om det är maten som vi äter eller om det är det rena vattnet som vi vill dricka eller luften som vi andas och så. Mål 15 är egentligen grunden till allt. Men det låter ju ganska omfattande. Vad är utmaningen med att ha ett så brett mål? Alltså det, och just om det handlar om allt. Vad är det jobbigaste? Ja, exakt. Vad är den största utmaningen? Det måste vara något som är allra jobbigast. Jo, men jag tror att det är precis det som du säger. Den är så fruktansvärt stor. Den tillsammans egentligen med mål 14 som handlar om vattnet. Det är det som är grunden till allt ju. Och då finns det som sagt 17 av de här hållbarhetsmålen. Och två av dem är grunden för allt. Så ekosystem och biologisk mångfald, det är inte bara djuren. Det är ju växter och hela... Ja, det är precis. Det är den här fundamentet till livet som sagt. Det är naturen, det är miljön. Ja. Det är allt den där, oavsett om det är djurliv eller växtliv. Ja. Och samspelet mellan dem. Det måste jag bara fråga Manne, för att du är som jag, helt vanlig människa. Mm. Alltså, det är inte du. Vad tänker du liksom om det här? Alltså, jag känner väl en panik som kommer krypande. Alltså, jag tror att jag känner väldigt mycket den så här, samhällsförändringen som har varit på sistone. Jag tror att om man har varit liksom, som en spjutspets som ni har varit, som har jobbat med de här sakerna jättelänge, så har man ju varit så här, högst medveten om hela tiden. Men nu är det som att det verkligen så här börjar gå in i folkdjupet hur allvarligt det är. Och det gör att så här vårt beteende börjar ändras jättemycket. Alltså jag är ju som sagt då en, så här, en väldigt vanlig medelklassman. Med allt det som det innebär att jag typ gillar att äta kött, att jag har två barn, att jag bor i radhus och sådana saker. Om man tittar på alla så här medelklassens statusmarkörer så har det varit så att man har en bil till exempel. Och gärna en ganska ny bil. Att man åker på semestrar. Någon så här fjällsemester som man kanske flyger till. Och man åker till, på någon vintersemester till Thailand till exempel. Eller så här till Gran Canaria eller så. Det är det som visar att så här, vi inte bara är en medelklassfamilj. Utan vi är en ganska lyckad medelklassfamilj också. Och vi kan lägga liksom entrecote på grillen. Och inte bara liksom fläskkotletter. Då är man en lyckad medelklassfamilj. Och man köper mycket presenter till sina barn. Och man har så här till och med kalendrar som barnen får varje från 1 till 24 december ett paket varje dag. Det har varit det som är liksom fint. Men nu har ju alla de här sakerna ändrats. Bara på, jag skulle säga så här,
typ senaste året. Att allting som var det finaste som en medelklassperson kunde göra för ett år sedan, och som har varit det sedan väldigt lång tid tillbaka, är inte det längre. Det är inte längre fint att åka till Thailand på vintern. Man kan göra det, men då kanske man försöker mörka det liksom, snarare än att man skryter om du lägger upp massa bilder i sociala medier. Om man tar liksom ett flygplan till fjällen så är man helt dum i huvudet. Så då får man låtsas att man i alla fall åkte tåg dit. Presentkalendrar, det är dels så här, så sabbar man ackorden för alla andra föräldrar på att man gör så här, måste det göra så svårt för alla. Och sen också så här, tänk på klimatet, och det är verkligen så här mer paket som våra barn behöver. Och samma sak med att köpa mycket julklappar och så här. Och bil, alltså det är ju coolare att inte ha någon bil än att ha en bil, såklart. Så allting har ändrats. Och det är ju någonting som är så här helt otroligt. Så att till och med så här, en ytterst vanlig då medelklassman som jag påverkas ju väldigt mycket av det här och vill ju ändra mitt beteende. Men skulle du säga, för du har ju ändå typ gjort lite karriär av att faktiskt vara pappa. Skulle du säga att så här, är det här någonting som ni pratar om hemma med dina barn och så? Alltså det som är bra är ju att barnen börjar bli så stora, så de pratar ju väldigt mycket. Alltså även om jag inte pratar så pratar ju de. Mm. Så min yngsta dotter nu har vegetarisk vecka. Jag har inte vegetarisk vecka, men hon har vegetarisk vecka. Barnen pratar om de här sakerna på ett sätt som jag tror inte har skett förut. Så att det är verkligen så här en intressant tid på det sättet när massa saker omprövas. Jag hoppas att de här tjejerna som sitter här längst bak hör det här, vilken otrolig påverkan ni kan ha på era föräldrar. Så det är kidsen som drar nu mer kanske. Märker du det också, eller? Jo, men absolut, så är det. Man ser på den här hela trenden med vegetarisk mat. Så det är ju mycket mer inom yngre generationer än vi. Om man tittar på de som är 60 eller mer, då är det mycket mer den här kött och potatis och så, om man vill ha sin gammal vana husmanskost och så. Men jag måste säga, man, att jag blir så glad över att höra att du säger det här. För att jag tänker att, jag menar, jag omgås med mina kollegor och med andra som tänker och pratar väldigt mycket eller jobbar med såna här frågor. Och då är det självklart för oss att vi har pratat om det väldigt mycket. Mm. Och jag tycker det är så fantastiskt roligt att höra att du som ska representera den vanliga mannen på gatan säger att det är så ni alla pratar om. Ja, men för det att är så verkligen jag det. Har gått runt och känt att sådär, jo, men visst är det någonting i luften, att det är någonting som är på G här. Åtminstone inom en viss samhällsklass kan man säga. Ja. Men något som kanske är, jag vet inte, du är ju pappa, bloggare och man, och jag är också man. Så att, och där känner man ju att de flesta som bryr sig om hållbarhet är ju ändå kvinnor. Ja, varför är det så? Varför är ni så, alla män? Mannen är så. Nej, men det är väl en klassisk manlig inställning att jag behöver inte bry mig. Jag gör som jag alltid har gjort. Att man fattar lite liksom långsammare och att man tror på något vis att det är så här nästan coolt att göra som man alltid har gjort. Den här förändringen når ju oss också, och då, det kommer vara jättejobbigt så här, vänta, är det inte längre coolt att så här lägga på den största köttbiten i världen på grillen? Alltså det blir ju en så här, det blir lite identitetskris såklart. Vad är det som krävs? Alltså när man märker att man inte får några fördelar, när man lägger upp en skrytbild som jag gjorde från, vad var jag någonstans, typ San Sebastian, där jag hade så här uppknäppt våtdräkt och kände mig skitsnygg. Och det jag såg folk, den var snygg. Eller surfbräda. Det enda folk skrev var så här, du dum i huvudet, för att så här, du åker ner dit och ska surfa en dag, sen är du så här, bara okej. Okay. Alltså då förstår man ju den hårda vägen. Ingen tyckte att det var coolt gjort. Så måttligt med skam då, helt enkelt. Det är nog faktiskt väldigt effektivt. Jag tror att skam och sådana här grupppresser är självklart, den funkar alltid jättebra. Men är det inte lite roligare om man kan istället hitta på saker som ni tycker skulle vara roligare att få? Att känna att, ja men vänta nu, den där bilden, den där livet, det tilltalar mig bättre. Ja, jag gillar din inställning, det låter trevligare. Men vi ska faktiskt ta och lyssna lite på vad andra säger också. För vi har nämligen varit ute på stan och frågat lite folk. Mm. Se vad de tycker. Vad är hållbarhet för dig? Ja, något som är mer långvarigt, något man kan återanvända, något som inte slit och släng. Inte överutnyttja jordens resurser. Att använda så material som man kan återanvända. Hållbarhet för mig är att ta ett helhetsansvar för allting man konsumerar och producerar.
både ett socialt och ett etiskt och ett ekonomiskt ansvar, så att man inte skickar en nota vidare till nästa generation. Och känner du till FNs globala hållbarhetsmål? Ja, jag känner till dem. Vet du hur många de är? Jag tror att de är 17. Har du hört talas om FNs globala hållbarhetsmål? Nej. Nej, det måste jag erkänna att jag inte gör. Det är ju faktiskt så att ungefär 60% av jordens ryggradsdjur är utrotade. Vad tror du att det beror på? Tjuvjakt och miljöförstöring naturligtvis. Men det har ju med att göra att vi undantränger deras naturliga biotoper och sen låser vi in dem på mänskliga djurparker. Jag vet inte. För att till exempel göra kläder, kanske. Förmodligen överkonsumtion av massa olika onyttiga ämnen och kemikalier som inte bör finnas, kan jag tänka mig. Att vi människor har inte skött oss. Ja, har varit elaka mot naturen. Överfiskning eller om det är för att vi släpper ut för mycket gifter i naturen. För skövlar regnskogarna. Jag vet inte. Vad är det liksom vi ser för trend? Ja, precis. I den här rapporten som vi ger ut vartannat år, då visar det sig att sedan 1970 så har vi förlorat 60% av alla ryggradsdjur på jorden. Alltså däggdjur, fiskar, fåglar, kräldjur, groddjur och så. Det borde ju liksom egentligen gå ett sus genom publiken när man hör det här. Det är sjukt. Alltså jag tycker det är helt, helt sjukt. Och jag har försökt fundera på olika sätt på hur man kan tänka sig det. Alltså 60%, vad innebär det över 40 år? Det är så där, det är inom min livstid. Så. Och så tänkte jag, för det är inte att det är 60% av alla arter som har försvunnit. Så är det inte, utan det är antal individer. Så att det är 60% färre hundar eller vad ska man, ja, ni förstår. Men jag tänkte, om man tänker på Sverige. Vi är ju 10 miljoner personer. Så. Tänk om 40 år. Att vi var bara 4 miljoner personer. Alltså, det är för att vi skövlar deras miljö. Det är precis som de säger det. Det är för att vi har inte skött oss. Vi överkonsumerar, vi överexploaterar, vi överutnyttjar resurserna. Men är det för att vi blir för många också? Alltså, om vi blev 4 miljoner så behövde vi inte undantränga lika många. Ja, det är en svår liksom, fråga eller? Nu. Ja. Nej, men det kan det vara så. Sättet som, jag skulle säga så här, sättet som vi har levt idag. Om vi fortsätter att leva på det sättet och ta så mycket utrymme som vi gör, då kommer det aldrig att gå. Ja, men för jag tänker också på typ palmolja. Känner säkert ganska många till så här, om det är någonting dåligt. Men varför är det dåligt? För jag tänker att det är också en sån grej som förmodligen orsakar väldigt stor förödelse. Varför är palmolja dåligt att ha i maten? Oljepalm är en gröda som är väldigt, väldigt populärt. Alltså den här oljan som man använder, det är en viktig del av mångas föda och så. Den är lokalt så är den väldigt populär för att den växer väldigt snabbt och kan ge viktiga pengar till de som bor där. Den är extremt viktig för dem på det sättet. Det stora problemet med palmolja är att man har skövlat stora ytor av regnskogar för att kunna ha de här palmoljan. Så det är det som är det stora problemet, att någonting som är så viktigt för oss ekonomiskt så har så otroligt dåliga effekter i naturen och miljön. Så. Alltså nu är det så här, det är typ det vanligaste nyårslöftet som jag känner till, att så här, inte äta produkter med palmolja. Så att det är också någonting som har... Och inte dricka alkohol. Ja, det är en klassiker, den har hängt med länge. Varje år så försöker man... Man kan köpa produkter som har palmolja men som har odlats på ett mer hållbart sätt. Det är samma sak som det finns exempelvis certifieringsmärke som du kanske känner till som heter FSC för skogsprodukter. Ja, går det att lita på de märkningarna då? Funkar de? Alla de, om man tänker på FSC, det finns ett liknande för fiskprodukter som heter MSC, det finns den här med RSPO, det finns en annan för bomull som heter BCI, Better Cotton och så vidare. Alla de är samarbete mellan flera miljöorganisationer oftast och näringslivet då för hur man ska kunna få det att fungera, för att de måste köpa det idén för att den ska kunna fungera så. Så det blir alltid kompromisser som ni kan tänka er.
hur mycket ligger ansvaret på mig som individ och som förälder också, tänker jag så här, det är väldigt svårt. Vad skulle ni säga? Är det individen, företaget eller politikerna som har ansvaret? Det som är svårt är den här diskussionen tycker jag som vi hamnar i direkt så här, att okej, vi kan sluta med palmolja, men vad händer med de som gör palmolja och vilken olja, om alla slutar med palmolja, vilken olja ska vi, så det är ju väldigt lätt för mig att bestämma så här, okej, palmolja har ju förstått nu att det inte är bra, men sen det är väldigt svårt att veta så här, för mig som en helt vanlig person som inte jobbar med att sätta med de här sakerna, så är det svårt att veta så här, vad skulle hända på ett samhälleligt plan om man slutade helt med palmolja. Därför så kan ju inte så här individer ta allt ansvar, utan det måste ju finnas folk som hjälper till med lagstiftning och sådär. Alltså för att det kan inte vara upp till var och en av alla människor att ha koll på hur man kan göra en bättre värld. Så politiker säger du, det tycker du ändå är så här, där behöver den stora förändringen. Ja. Ja, liksom. Och vad skulle du säga då? Du kommer från en stor miljöorganisation. Vad tycker du? Är det politikerna eller är det individen? Eller, vad tänker eller företagen? Ja. Jag ger det här tråkiga svar. Jag tror att vi alla har ett ansvar. I knew it. Precis. Och då, det är då man måste komma till sån här, måste få trycket från gemene mannet mot politikerna för att säga att, men vänta nu, vi vill inte det här. Det är självklart att vi vill inte köpa saker som blir destruktiva för miljön, som gör att andra på andra sidan jordklotet, även om det inte är här, men jag vill inte orsaka att den personen där borta får det sämre heller. Jag vill att vi alla ska kunna leva här och alla ha värdiga liv. Självklart. Fixa det åt oss. Ja. Fixa det åt oss. Ja, och vi har faktiskt någon annan med oss också som har massor att säga om det här. Och det är Elinor Svensson. Varmt applåd. Tackar. Vad kul det är att vara här. Globala mål från FN. Fett ju. Också lite gulligt. Åh, har ni satt lite globala mål? Åh, det är lite som att ett barn har skrivit en önskelista. Är det inte det? Att det är så här, jag vill ha fred på jorden. Och jag vill ha ingen hunger. Och ingen svält. Och alla mätta. Man bara, jag tänker att ni är väl som jag. Det är inte så jävla lätt att fatta vad det betyder. Ekosystem. Det har man kanske en aning om. Det är ett system, där det är ett ställe där det bor massa olika organismer som är beroende av varandra. Sådär, typ skogar, våtmarker. Biologisk mångfald, lite mer oklart tycker jag. Vad är det? Är det typ falafel? Jag vet inte. Det är ju gott. Det är jag för. Tack så mycket för mig. Elinor Svensson heter jag. Vad gullig är det. Tack. Härligt. Man får skämta om allt, eller hur? Visst är det så? Ja. Bra, då har vi faktiskt två nya gäster på scen. Och Ingrid, du jobbar ju faktiskt med, vad heter det? Det heter hållbarhet och klimatsmarta projekt på Studiefrämjandet. Ja. Återkommer till dig. Åsa Domeij, du är hållbarhetschef på Axfood. Ja, stämmer. Det är dagligvaruhandeln. Ja, det är det. Till exempel Willys, Hemköp och även Urban Deli faktiskt. Just det, så är det. Men vad gör ni som är så bra då? Eller vad är din roll i det hela? Du är hållbarhetschef. Vad gör en sån? Ja, egentligen brukar jag beskriva det som att försöka överbrygga det här gapet mellan produktionen av mat och kunden. Eftersom vi producerar ju inte vår mat själva nu för tiden. Så kunden vet ju inte hur det har producerats. Och då är det ju mitt jobb är ju att försöka vara en ställföreträdande konsument. Så att produktionen av mat blir så schysst som möjligt och så hållbar som möjligt. Okej, okay. Right. Och Ingrid, du jobbar med ett väldigt spännande projekt som jag hörde lite om innan. Mångfald både socialt och ekologiskt. Kan inte du berätta lite mer om det? Ja, men exakt. Det heter demokratiodling som vi har kört i några år med ungdomar i Botkyrka har det varit. I förorterna kanske man inte har kommit lika långt med intresset för de här frågorna har vi märkt. Så att vi har då erbjudit utbildning för ungdomar som ska jobba inom så här sommarjobb i parker och så. Att lära sig odla och lära sig hur man odlar biologiskt och kretsloppsmässigt. Och då ser vi det här att odling är också ett sätt att mötas. Att bli biologiskt hållbara och att bli mänskligt mångfaldiga också. Och vi ser odling som ett verktyg i integrationen helt enkelt. Jag tänkte att jag skulle fråga dig något också så länge. Ja, gör det. Varsågod. Jag tänker, vad gör ni på Axfood för att liksom bidra till den här biologiska mångfalden som vi tjatar så mycket om här ikväll? Ja, det tydligaste vi kan göra det är faktiskt att göra det lättare att handla ekologisk mat. Och finns det inte många varor att välja på och till schyssta priser också.
så är det ju inte så lätt att äta mycket eko. Så att vi pumpar ut nya produkter, och inte minst vi har ett varumärke som heter Garant som innehåller mycket ekoprodukter, och varje år blir det fler helt enkelt. Okay. Och vad skulle du säga som just från näringslivets håll är utmaningen med att jobba med de här frågorna, mer än att Från vårt håll som har butiker och säljer mat, då är det ju lätt så att den ekologiska maten är ju ofta dyrare. Den ekologiska maten är bäst för den biologiska mångfalden. Och då gäller det att ha en massa bra varor som är ekologiska, och samtidigt att de inte blir för dyra. Och ofta är det faktiskt inte odlingsmetoderna heller som gör att de blir dyrare. Utan det kan vara att det inte är så väldigt stora volymer. För i vår värld är det stora volymer, då är det lättare att erbjuda bra priser. Då jobbar vi helt enkelt med att försöka få upp lite stora volymer, att vara effektiva. Och sen så dra ner våra marginaler också. Men då kan vi ju sälja fler varor istället av ekologiskt. Så att även om det är lite mindre marginal på varje vara, så kan ju vi ändå tjäna pengar. För tjäna pengar måste vi förstås. Men så det handlar, så det bästa skulle ju vara om det bara fanns ekologiskt. Jag tänker att det skulle vara så himla skönt om man inte behövde göra det här valet. Jag tänker det skulle vara så häftigt att höra från er. Tänk om ert mål skulle vara att helt ställa om. Finns det några sådana tankar att ha en mer ekologisk ekologiskt utbud än icke-ekologiskt av konventionellt? På vissa varor kan man ju göra det. Alltså om man tar ett bra exempel är ju till exempel Hemköp. Där finns det bara ekologiska bananer. Det finns inget annat. Och det kanske hade varit väl så viktigt att göra det när det gäller apelsiner. Men där är det inte lika stort kundintresse, utan folk gillar mer ekologiska bananer. Men får jag fråga då, känner ni att ni skulle vilja ha högre krav från politikerna? Alltså för att ens minimera den, att kunderna ska behöva efterfråga det. Det hade väl som sagt varit bättre om vi bara... Ja, och så är det med väldigt mycket. För att om man har lite krav från politikerna, då kan ju inte kunderna gå till kanske en konkurrent till oss och köpa de taskiga sakerna heller, som är lite sämre. Men det är ju väldigt sällan som politiken driver på. Jag har jobbat med det här ganska många år. Och det är sällan det fattas politiska beslut som ställer krav på oss att det blir ett bättre utbud. Utan vi får hela tiden ligga före lagstiftningen. Ja. Någonting som är väldigt ekologiskt, det är ju när man odlar själv. Exakt. Ja. Faktiskt är det så här att om man tittar på statistiken så är det förvånansvärt mycket bekämpningsmedel som folk använder i sin egen trädgård. Inte i Botkyrka och inte era odlingar, det är jag helt säker på. Men det kan man faktiskt tänka på. Och det är konstigt, för att en bonde kanske använder bekämpningsmedel liksom för att det ska funka odlingen och lönsamheten. Men om man håller på i sin egen trädgård, att man då tar fram och sprutar liksom på både rosor och grönsaker. Ja, jag tycker det, för där har man ju inte den lönsamhetspressen ens. Nej, men det handlar ju om kunskap. Och det måste jag ju då säga, att jag som representerar folkbildningen, att kan man lära människor och kan folk söka kunskapen, så blir man ju också bättre konsumenter, man ställer krav, man kan också odla på ett smart sätt. Ofta är det så här att om man lär sig odla så är det ju både enklare och roligare och mindre jobb om man odlar hållbart enligt naturens villkor. Så det är det vi försöker lära ut. Sen när man träffar ungdomar från många länder, de har ju med sig erfarenhet, har oftast jobbat med sina far- och morföräldrar och odlat. Och det är det som är så häftigt. Vi jobbar också med Koloniträdgårdsförbundet inom studiefrämjandet, och där möts ju människor med olika nationaliteter, med olika odlingserfarenheter. Och vi har fått in en massa roliga grödor nu också. Vad skulle ni säga om ni skulle få samma fråga som de tidigare? Om ni skulle få säga då vart ansvaret ligger. Vad tycker ni? Är det näringslivet, företagen, politikerna eller individen att se till att den här hållbara utvecklingen går vidare? Ni får inte säga allas. Nej. Då säger jag ju folkbildningen såklart. Alltså kunskap igen i alla läger. För att det är ju, man säger privatpersoner, de kanske också är företagen. Man är ju olika roller hela tiden. Så att med en högre kunskap om de här frågorna så blir ju samhället successivt bättre.
Som ni nog förstod förut, så jag tycker politikerna skulle våga lite mer. Jag tror att politikerna underskattar den här viljan som finns bland människor, att de ska våga ta ansvar. Jag menar, det är därför man har politiker, för att de ska våga fatta lite beslut. Alltså, politikerna ska ju inte bara sitta där och vädja till näringslivet eller vädja till konsumenterna, utan göra något själva också. Om man då tänker den som är kund, att hålla reda på odlingsmetoder och hålla reda på kemikalier och allt det. Det är ju ganska så omöjligt egentligen. Ja. Även alla måste ta sin del av ansvaret, men politikerna borde göra mer. Politikerna, ja. Mm. Bra, men vad kul att ni kunde dyka upp och komma och berätta för oss det här. En annan som har dykt upp i snön. Ja. Kvällens artist, välkommen. Han kommer från norr och han har en nyskriven låt som heter Snömannen. Han heter Kitok. GMK, GMK, GMK. Jag måste hålla mig lugn, jag sluter min blick, jag är lugn. Ända sen jag lyfte pennan har jag inte fått en blod. Inte längre purung, jag hör debatten om mitt ursprung. Låt en same få andas en stund, ge mig en sekund. Livet är ett vågspel på en våg av guld. Jag gör det här bara för min skull. Vån att ha under året runt, där jag växte upp. Jag är summan av min bakgrund. Kalla mig Snömannen, jag är en överlevare. Snömannen, jag kan hålla mig kall. Snömannen, jag har is i magen. Snömannen, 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 snömannen. Vi har inte diskuterat färdigt ännu. Nej. Jag har jättemycket som jag pratar om. Ja, bra. Bra, berätta något. Släng alla era kort. Ja, jag tänker det. Kör. Vad är ert stora arbete under 2019? Vårt stora arbete under 2019 är faktiskt inför 2020. Mm. Och det är att påverka politiker. Och att få näringslivet och enskilda personer med oss. För att 2020 är det som vi har kallat för supermiljöåret. Och det spännande som händer 2020 är att det finns en global konvention om just biologisk mångfald. Det finns egentligen jättebra idéer. Vi vet egentligen väldigt mycket om vad det är som behöver göras. Allt står i den här konventionen om biologisk mångfald. Och 2020 så ska den ses över. Och hur lägger vi till inför 2020 då? Och de här målen för vi tappa ännu fler djur till nästa år? Ja, trenden ser inte jättebra ut. Och tyvärr så som det ser ut, vi kommer inte komma i närheten av att nå varken våra svenska miljömål eller de här globala målen om biologisk mångfald. Jag tänker, Manne, du har ju din plattform redan, men om ni har en plattform här och påverkar de som är här inne, vad ska de göra? En snabbis bara. Som du ber. Jag tycker att ett tips är att man ska leva som att man är väldigt fattig och hitta de enkla sakerna, till exempel vinterbad, jävligt härligt, gå en promenad i någon motionsslinga och äta blomkål. Toppen. Vicky? Jag vill ha mer av ett gott liv. Jag vill ha mer tid med min familj. Jag vill ha mer tid att kunna sticka fingrarna i jorden och kunna känna det där. Jag vill ha mer av det. Känns som de är inne på samma spår lite. Om vi kunde känna på ett annat sätt om hur man värderar. Vad är ett gott liv för mig? Är det inte bara mitt lön? Nej. Det är inte bara storleken på min bil eller mitt hus eller så. Exakt, vilka duktiga ord vi avslutar med. Nästa vecka hoppas vi att vi ser er här igen. Då kommer vi ta upp mål nummer 14 som är hav och marina resurser. Mm. Det är lite kul. Ja, det är lite fortsättning på dagens. Ja, verkligen. Det är de två viktigaste då. Ja. Och då kommer Nils Höglund, han jobbar för något som heter Coalition Clean Baltic. Han är verkligen expert han också. Anita Clemens som är då en influencer. Såg att hon var ute och flög här senast igår. Claes Schwarzonker, han är alltså en fiskeguru inom sportfiskevärlden. Han är jättestor. Och sen har vi Fritte Fritsson. Han kommer skämta. Vad fint, vad härligt. Och det var allt vi hade för idag. Och stort tack till våra gäster och alla andra som har varit med också. Och så ska vi avsluta med Kitok som kommer att bjuda på en sista låt som heter Halleluja.
Halleluja. En varm applåd.